Hey, welkom op Twice. Jag kör lite en liten surfvideo på min kanal, så hoppas ni kan gilla det. Och jag vill bara förlåta mig så hemskt mycket för att jag har varit lite offline. Eller inte offline, men inte sagt, eller inte lagt ut så många videos på min kanal på länge. Men nu, alltså jag har inte haft väldigt så lust med det, jag har inte fått så mycket feedback. Och, alltså, snälla sluta spamma mig om ni vill köra GTA. Jag vet att ni vill kolla på GTA, det vet jag redan. Så jag ska försöka, hitta någon spelare på GTA och lägga ut en liten video på det. Men just nu vet jag ingen som vill köra GTA. För alla vill köra CS och några vill köra Minecraft. Så det får helt enkelt bli det, och jag vill också gärna köra GTA, men jag vill alltså köra det med honom i så fall. Och alltså, ni ser hela tiden, kör GTA, kör GTA, kör GTA. Ja, ah, jo visst, men man ska köra i GTA då. Så kan ni skriva det. För det har hjälpt mig jättemycket med att göra det. Och för er som undrar så är det här, jag vet inte vad det är för server riktigt. Nu säger vi bara. Ja, ni får skriva vad vi ska köra GTA, men ska köra GTA. För jag har gjort en spellista med custom races, men det kommer ju bli en team liters video. Och det är lite synd. Alltså, en 10 liters video, det kanske inte är så mycket roligt att kolla på. Men om ni vill kolla på det så skriv gärna det. Shit, det är svårt. Men har jag något mer att säga? Inte direkt, men ja, just det, vet du, jag ska få ett smurf, som ni vet. Smurf account. Och det, vet du, alltså jag försöker göra lite trollvideos, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra dem. Hur vill ni se dem? Alltså, från vilket perspektiv? Alltså, vill ni se det från att first person? Eller vill ni se det från, så till exempel, så om ni vet vem, till exempel, vad heter han? Han som heter Ingen Sådana. Just nu jag kan inte ha vad han heter, men han är svensk också. Sparkless, nej inte Sparkless. Vad heter han? Amkaos. Amkaos gör massa sådana trollvideos, eller smurfvideos. Som blir riktigt bra. Vill du ska så blir det jättelite videos, men om ni vill ta det från mitt perspektiv, så som när jag samtidigt som jag spelar det, då blir det, då kan det faktiskt bli så många videos om det. Men just nu har jag försökt skaffa ett bra redigeringsprogram, och det var någon som skrev i förra videon ett bra redigeringsprogram, men det kostade lite för mycket för min för vad jag vill betala för ett redigeringsprogram. Men vet du, jag skaffade helt enkelt, det fanns free trial, alltså att det blir som en beta på ett spel, kan man säga. Man får inte hela, utan man får bara en del av det. Och det var lite sakerna som jag ville använda till det. Och shit alltså. Vi kör restart, jag ska finna. Och ja, där har ni fått en anledning varför jag inte har lagt upp en video på ett tag. Och en till anledning är att jag har varit, alltså jag har varit lite snuvig, lite förkyld, kan man säga typ. Och ja, det finns inte så mycket att göra åt det, så jag måste typ, jag kan inte säga att jag inte står vid datorn, för det har jag ju. Jag har sett riktigt mycket vid datorn. Men jag har helt enkelt haft annat för mig än YouTube. Ja. Och mina subs, jag gör inte YouTube för bara för subs, bara som ni vet. Men det är faktiskt kul när de går upp någon gång. Så ja, ni får inte glömma att dela på Facebook eller dela på Instagram eller vad ni nu vill göra. Så jag vill få lite aktivare subs, för desto aktivare, eller desto mer och aktivare subs jag har, desto bättre klipp blir det ju. Oh, nice. Sista nu. Och ja. Vad vill jag säga?
Oh shit, det här var så. Finns det inte mer som har hänt under veckan? Nej, faktiskt inte. Jag har inte gjort så mycket. Jo, just det, jag har blivit mod/admin på en server på Minecraft. Och det kanske kommer att komma ut videos från den någon gång. Och det är då PV3 som har blivit mod på. Och det var riktigt roligt. Jag testade på det lite nu. Jag har varit i cirka 3 dagar nu. Det var faktiskt riktigt kul att vara mod. Nu fick jag ingen bostad sen. Det var faktiskt riktigt kul att var mod, och jag kommer verkligen inte ångra mig att jag blev det. Kan vi klara den? Nej, det kan vi inte. Och ja, det är då bättre pingding server. Jag kan lämna IP nere i beskrivningen om ni skulle vilja göra det. Är mest par, inte parkour server, vad säger jag? Det är en server där en yay. Okej. Vad är det här? Drötthål. Jag tycker det här. Var ligger vi då? 845. Men helt enkelt, vad vill du säga med den här videon var att surfa inte lagt ut någon videoklipp och jag vet inte så bli aktivare. Mer. Ja just det, tack så galet mycket, alltså ni är helt sjuka. Att vi har kommit upp till över 300 visningar på min Eggwars-video. Det betyder också att jag kommer göra en helt ny Eggwars-video alldeles strax. Kanske till och med P, jag vet inte, jag tror inte det, men vi får se. Helt enkelt, hur det blir. Men visst det ser ut som vi får riktigt bra tid den här gången. Om vi skulle kunna få det så ska jag titta riktigt awesome. Nej, det blir det inte. Fuck. Mitt rekord, personbästa som ni ser där nere. Det står information där nere, ser ni va? Om ni inte ser så kan jag visa det er snart. Där står det PB 2 minuter 20 sekunder 42 millisekunder. Så det ska vi då försöka slå nu. Nej, ska jag göra bara för att jag har sån otur idag. Nej, det har haft otur idag faktiskt. Jag har haft riktigt tur och just det, vet du, någonting som är väldigt speciellt är att vet du, ni får gärna skicka trade offers till mig. Alltså, donata saker till mig. Och om ni donatar riktigt nice, kanske till exempel alla cases eller något sånt, om ni vill ge, alltså jag tvingar inte alls. Men i så fall kommer ni få en liten shoutout av slutet av nästa video. Så det kommer bli helt awesome ifall ni skulle gjort det. Och alltså sorry för er om det är lite irriterande om det står informationsboxen där. För jag visste inte vad så här. Och jag visste inte att det var så här, menar. Och nu går det riktigt kast. Men oj, nu kommer de. Så om ni hör det där, men ja. Vi får nog också avsluta videon här, för den börjar bli, den är 8 minuter. Det är lite kort, men det är en CSGO surf video, så ja. Men vi ses nästa video, så ciao! Ha det bra, och glöm inte att prenumerera och dela på Instagram, Facebook eller Twitter, vad du nu har. Så ses vi nästa video, så hej då!